kilo chip här. Check det bort den och så klickar vi till. Oh my god, det är om min son! Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal, hörni. Idag så är det 9 december och det blir dags för ännu ett avsnitt av min julkalender. Och ni kanske ser här lite, oj, jag har ju ett armband här faktiskt. Och det är ju nämligen som så, hörni, för många som nog vet att jag jobbar ju faktiskt också på en skola. Och det är mycket jobb i skolan den här veckan. För nämligen nu idag, onsdag, torsdag och fredag, jobbar jag då från klockan 8 till 4:30. Så att det blir mycket jobb. Och vi får se liksom hur det kommer reflektera sig på mitt spel här. För det är en fotdraft vi kommer köra idag. Galna Gunsan-kontot. Och varför har jag gjort ett armband? Jo, men det är så de håller på julpyssla lite. Så att det är det helt enkelt. Så att det är därför jag har gjort ett litet armband. Och det står Gunnar. Det är lite, inte så mycket mer proffsigare än så faktiskt. Det är inte helt sjukt där, Gunnar. Och sen så har vi faktiskt sina versus promo. Den ska alltså komma ut om 2 dagar då. Så att det blir då på fredag. Och det här ser ju riktigt, riktigt nice ut. Det känns som en sån här foot freeze promo, typ något liknande. Så att ja, ändå riktigt nice. Och vi får väl se helt enkelt vad det kommer för några kort, vad det kommer för några packs och vad det blir för någon slags promo. Men vi fortsätter här med julkalendern. Och det är faktiskt riktigt, riktigt nice. Och jag är taggad på det avsnittet. Och jag har läst alla era kommentarer och sett liksom vad ni vill se för några drafts. Och det är otroligt bra engagemang i den här serien. Det är riktigt, riktigt kul att se. Det är jättemånga kommentarer. Och jag läser verkligen varenda. Och jag har sett att det är många som vill se den äldsta draften faktiskt. Så att det är det vi kommer köra idag. Jag kan klippa in lite av de kommentarerna på skärmen nu, så får ni se att det verkligen är så. Och sen så är det faktiskt som så också att det är många som kommenterat den yngsta draften, att de vill se den, och kortaste draften och den längsta draften. Det är rätt så omtyckta förslag, så alla de förslagen kommer jag beta av någon gång under den här julkalendern. Och idag tycker jag faktiskt att vi hoppar in rätt i draften. Jag brukar alltid babbla rätt mycket innan. Nu har redan varit lite babbel här. Men ja, jag måste ju bara påminna er såklart om att lämna en tumme upp här på videon om ni vill se mycket fler avsnitt här med julkalender. Och sen får ni jättegärna ta och prenumerera. Nu är vi riktigt nära 13 000 prenumeranter, och det är många nya som har prenumererat här på sistone, vilket är jättekul att se faktiskt. Så att varmt välkomna. Och men om ni tror att det här är en nice kanal och sådär, så får ni jättegärna ge den en chans genom att prenumerera. Det är säkert många som har liksom kollat ett tag sådär men inte riktigt prenumererat än. Så gör gärna det om ni känner för det. Men hoppar vi in i draften. Och det är alltså den äldsta draften idag. Och vi får väl se om inte min skicklighet på FIFA, så kanske deras rutin kan komma in klutch här helt enkelt. Formationerna som vi ska välja är ju alltså de här. Och just det, förresten, innan jag kanske väljer formationerna, så ska vi snabbt klippa in reglerna här för den här serien. För det brukar ju inte nämnas så mycket i början av episoderna. Och det är säkert många där, kanske den första episoden ni ser om i julkalender. Och då kommer ni in lite i mitten här av allt och förstår inte riktigt vad som händer. Men jag brukar ju mest köra en draft i varje avsnitt, och ibland kör vi mitt Road to Glory-konto. Men där hade ni alltså reglerna på skärmen. Men nu ska vi hoppa tillbaka till den här skärmen. Och dagens bokstav kommer jag vänta lite med, så ni får hålla utkik här, men den kommer om en stund, hörni. Men idag kör vi nog faktiskt en ska vi ta en trebackslinje då kanske? Jag har bestämt mig, det blir en trebackslinje den här episoden. Vi kör 3-5-2. Det kan gå riktigt åt skogen, men jag har ändå hört att den formationen... Gud, vilken hostning. Jag har hört att den formationen kan vara rätt bra ändå. Och nu ska vi se, vem är äldst av de här rackarna? Det står ju mellan Mostovoj och Abedi Pelé. Vi ska väl se. 68, 64, ja. Abedi Pelé börjar vi med. Det är så fint att se, hörni, och Ilicic. Nej, det behöver jag inte ens kolla faktiskt. Det är ju lite det också jag hade tänkt här, att nu har vi faktiskt mycket chans att få ikoner och även heroes. Om det är någon som poppar upp, ja, då är det givet. Då kommer det faktiskt bli det. Så att, briljant start. Och Abedi Pelé, han har faktiskt redan fått en draft i den här serien. 95, 94, 93, 94. Det är ganska jämnt faktiskt. Men Icardi, han är faktiskt äldst. Och han är ju även långsammast. Det är väl lite så det blir för många, att ju äldre de blir, desto långsammare blir de, åtminstone på FIFA. Det är riktigt jämnt igen faktiskt. Men jag hade inte behövt bläddra så mycket, för det är Dries Mertens som vinner det där. Han får ingen kemi där, men ändå nice med kemin där för Icardi och Abedi Pelé. De länkar ihop där, de har hittat varandra. Och här känns det som att vi har rätt många unga spelare faktiskt. Och jajamensan, vi börjar med 98 där. 88, ja, det var lite det jag tänkte mig. Det kommer bli han faktiskt, jajamensan. Den här portugisen, vet inte hur gammal var han var egentligen. Han är 33 år faktiskt, okej, ja.
Nej, men han har fightat på ett bra tag. Cred till honom alltså. Jag har aldrig hört talas om honom dock, så kanske inte allt för mycket cred. Han har inte gjort det vrålbra där, men han kämpar på ändå. Han har fått ett informkort där. Och vi ska se vem som helst av de här rackarna. Vi får lite fina signature signings här, eller stjärnvärvningar, om att vi nu ska babbla svenska, hörrni. Det är det vi brukar göra på den här kanalen faktiskt. Men 89 är han född, 96, 95, 91, 88. Ja, det är tråkiga nyheter alltså, hörrni. Det blir ju fasen Sergio Busquets. Det är nära Witzel, och jag valde ju förresten Witzel i förra draften där och klirade honom från start. Och jag insåg ju sen att jag kunde ju faktiskt ha bytt in Gravenberch där och fått lite bättre kemi. Det hade inte gjort så stor skillnad, men lite bättre hade väl det varit. Men vem kan vi få här då? Jag bläddrar igenom rätt snabbt här, och det blir faktiskt Hector. Jag tar en till runda så att man inte gör bort sig. Det är alltid trist att göra bort sig, men Hector har vi i alla fall här. Vi tar och börjar scrolla. År 2000, 97, 96, 97. Okej, det var någon som 96 där, det var faktiskt Bamba. Så det är faktiskt väldigt, väldigt briljant, för han är ju också i League Ön. Och det är ju den ligan vi behöver lite här. Kolla nu, vi börjar rikta in oss på ett League Ön-lag. 39 kemi. Det har ju sett ljusare ut i sådana här drafts, men att vi har en lång väg att gå fortfarande. Och här är väl min gissning egentligen att vem kan vara äldst? Är det kanske Diop? Jag tror fastän på Diop alltså. 97, 99, 94. Jag hade tänkt säga Garcia också, men sen blev jag lite tveksam där. Okej, det blir Garcia, hörni. Han är ju faktiskt den sämsta av dem alla, så att det är ju riktigt trist att det blir han. Men han får ju åtminstone en länk till Busquets, en grön länk till och med. Så att det är ju sånt man älskar att se, hörni, faktiskt på FIFA. När det blir gröna länkar, då oj, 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 det gillar vi att se, gubbar. Och här har vi några ganska trötta grabbar. Lite leenden, så jag tänker fortfarande lite utifrån leenden. Det var ju gårdagens episod, de som var gladast. Så den videon får ni också gärna ta och kika in om ni inte redan har gjort det. Det var min längsta FIFA-video någonsin. Och ja, det blev några bra matcher. Men nu ska vi se här om det blir några bra spelare. Nej, vi får Marcelo. Vi går till den sista mittbacken här. Sen har vi bänkvärmen också såklart. Men här har vi nog Thiago Silva, va? Det måste det väl ändå vara. Eller är Coates kanske lite äldre? Nej, det är ju faktiskt inte. Det blir överlägsen vinst för Thiago Silva. Skönt att få någon rutinerad. Få en liten orange länk där med Marcelo också. Men en ganska seg backlinje. Ganska segt mittfält också. Så att det gör mig lite oroad ändå, hörrni. Och här har vi ju då. Ingen mindre än Rui Patricio. Här är det ju givet att det är Dempsey. Jag behöver inte ens kolla på de andra. Han är ett hero-kort, och hur gammal är han nu egentligen då? 38 år blir det ju faktiskt. Så att ja, svårt att få in honom på laget, i laget där när vi har Abedi Pelé. Men han kanske kan hoppa in i matchen. Och här måste det väl ändå vara Messi. Jag har inte koll på de där längst till höger, men vi ska ta och titta då. 87 är Messi född, och nej, det är inte ens i närheten, eller ganska nära ändå. Heradecki 89 där, men det blir Messi, och det är helt fantastiskt, hörni. Det är ju faktiskt otroligt. Kolla, vi gör så där, tänker jag. Och sen kanske vi ändå byter sida för att göra Messis kemi lite bättre. Det känns ju väldigt värt. Bamba får ju ändå 7 i kemi där, det är ändå helt okej, tycker jag. Och vi jobbar oss vidare på nästa bänkvärmare. Aj, aj, aj. Ja, här blir det faktiskt Kenny Lala. Aj, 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 hörni. Nu börjar vi till och med få lite gråhåriga spelare faktiskt. Salva Sevilla. Han har man inte sett någonsin faktiskt. Men vi välkomnar honom till den här draften. Och jag tänker nästan att han får jobba sig in här. Kolla. Han gillar ju Busquets där. Hoppas på något lite vassare här nu egentligen. Lite, någon som kan lösa kemin lite bättre. Det är ingen jättekatastrof, men det kan ju bli mycket bättre. Känns som Ashley Young älst här, va? Jajamensan, han vinner där tätt. Strax följd av Louis Nani. Men vi väljer Ashley Young. Och det är lite roligt det där. Jag tror det är sant, men jag har hört att den äldsta spelaren i Aston Villa är ju faktiskt Ashley Young. Även fast han heter Young i efternamn. Det tyckte jag var lite roligt när jag hörde det faktiskt. Men han är född 96 där, 95 Bellerin, 93 och 99 och 92. Ja, men det är väl ändå skönt. Då får vi Ter Stegen, och vi får en stabil målvakt här i målet, och det blir plus 3 i kemi. Dembele är lite äldre, och sen har vi 95 är Grealish född. Okej. Okay. Ja, då blir det Jack Grealish, och det där är inte särskilt nice. Sista spelarna är i draften, och det blir riktigt tragiska spelare. Vi väljer Okidja. Han är ju faktiskt äldst av dem alla. Frågan är ju vem som är äldst av de här tränarna. Jag pallar nog inte riktigt söka upp det, utan vi går lite på känsla här, tänker jag. Men vi tar Ricardo Suarez. Han
ser ut, aj, jag vet inte, jag tror inte han är den bästa tränaren i världen, men jag ska fixa till lite med laget så ska vi se vad jag kan lyckas åstadkomma. Nej men hörni, här är faktiskt legendarerna som jag lyckats få fram ur den här draften, och kemin blev riktigt bra till slut. Vi fick ihop 95 med kemi, rätt många lirare från La Liga, och sen har vi ju såklart Messi där, som är Messi och Pelé. Oj oj oj, det där kan bli bra ändå. Backlinjen är väl lite oroad över faktiskt, och bänkvärmarna ser rätt nice ut, så några av dem kommer komma in här direkt när matchen börjar, men vi hoppar in i åttondelsfinalen. Men jag tänker förresten att jag berättar dagens bokstav nu, och den är faktiskt N. N som är Nisse Johansson. Oj, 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 där har vi det hörni. Så att, det får ni ta och anteckna, och så har ni chans att vinna FIFA points sen på julafton. Men det första laget som vi kommer upp mot ser ut så här, och ja, det är en given vinst, så det är gött. Så de tre bytena som vi gör hörni är faktiskt Jack Grealish på vänsterkanten, Bamba på topp, och sen Thiago Silva. Och Thiago Silva, han får nog jobba sig in till och med som mittback, tänker jag faktiskt. Nu ska vi se det hörni, vi passar bak där. Vi passar in så, och vi skjuter. Ah, det är ändå bra första skott här i matchen. Det blev en miss tyvärr. Vänta, jag bytte väl ut jag fattar inte varför jag inte bytte ut Icardi, Gunnar. Det där var jäkligt dumt egentligen. Det var egentligen det jag tänkte göra, men så bara blev det Mertens. Ah, ja, men vi får se. Icardi kanske överraskar oss. Det var lite som Cavani i förra episoden. Han var typ rätt bra ändå faktiskt. Så att aj. Nu är det backlinjen här. Jag får verkligen vara försiktig med att inte göra massa vågade grejer här. Bollen ska bara bort egentligen när de får bollen. Ah, kolla det där. Fan, motlägg direkt. Ja, bra. Det här lirar vi in, det är en jättebra spel. Vi gör en liten skottfint där, skjuter. Åh, vad nära vi är nu. Hans Donnarumma är ruskigt bra i den här matchen. Vi vill inte ha någon sån här BS-match där vi har 60 skott och han har ett liksom. Så nu försöker vi vara lite mer effektiva här. Skapa de här riktiga panglägena. Så bara pressar vi in den här nu. Kolla där. Ja, men det är så vi ska jobba, exakt. Det är när man snackar om det, då händer det, Gunnar. Kom igen, Bamba, 1-0, 21 minuter. Tår jag. Hur ser det, Icardi? Kom igen nu då. Jag tror ändå lite på din snabbhet här. Kolla, nej men han är inte så kass. Jo, det är han, det är han. Vänder om lite, det kan ta sin tid liksom för busket. Det behöver inte vara så jäkla pang på. Men för Messi behöver det vara pang på. Han sliter sig igenom och trycker in den. Jajamensan Messi, det där vi älskar att se. Men nu kommer han ge mål på sin första chans dock. Ah, nej men det är det där. Det där får ju inte hända. Det är såna där passar, Gunnar, vi måste undvika för att vinna. Daya gör vi det jättebra. Oh, snyggt av BD Pelé. Kan vi kanske ha en rage quit? Det hade uppskattats jättemycket. Nähä. Daya, bra boll. Bra boll längs kanten. Nu kör vi då. Jack Grealish. Han har inte sett alls mycket. Tänker vi bombar in den lite där. Ja, ah, smart Gunnar. Verkligen. Oj, ja, det blev inte ens mitt inkast. Ja. Oh, det där var inte smart av honom. Ja, det där var inte så bra med... Oh, nej. Där kommer han mot bortre. Ja, men det är ändå gött för honom att äntligen få en kasse. Det känns som att, det känns nästan lite skönt för mig också liksom, bara att ja, nej, skönt att släppa in mål. Jag vet, nu är det riktigt förlorar mentalitet här, Gunnar. Men att, ja, vem bryr sig, det kommer ändå bli vinst i den här matchen faktiskt. Och ja, det är gött det. Vi ser Bamba, han är ju så ruskigt snabb. Han avslutar med en chip här. Ja, jättefint mål verkligen. Och Icardi kanske avslutar med ett drömmål här. Jag tänker, eller, det måste inte ens vara ett drömmål, bara han trycker in den. Oh, jäklar vilken spelare. Han verkar vilja starta i nästa match. Det kanske får bli så då. Och här har vi nästa motståndare hörni. Och han har också Messi där på högerytten. Ganska bra lag ändå tycker jag. Men vi har sett bättre också, men vi har sett sämre. Så att mycket beror ju på hur bra spelaren är. Oj, lite blåa linjer i dagens match. Men vi ska göra en pausning där också. Tänker jag att vi gör ungefär samma byten som i förra matchen. Men Icardi, han får faktiskt gå av den här gången. Han gjorde ett mål där i slutet på förra matchen. Men det var ju när motståndaren inte ens spelade faktiskt. Så att, nej, han får inte chansen här. Utan vi tar in Thiago Silva också. Och sen kör vi faktiskt in som sista byte Grealish på vänsterkanten. Oj, ja, han verkar vara en ganska så aggressiv motståndare den här killen. Men jag kan typ ändå nästan gilla lite det. För det känns som att han kommer gå bort sig mycket då. Och det ska jag försöka utnyttja här nu. Kolla, vi utnyttjar det redan i nästan första minuten höll jag på att säga. Men stolpskott där, attans. Vinner vi nickduellen då? Nej, vi har tappat det redan hörni. Kom igen nu, långsamma backlinjen här. Kan vi göra något? Ja, oh, bra Ter Stegen, vilken king du är alltså. Ah! Ah, det är det drälligaste jag sett. Jag skulle göra en hård passning in i mitten och så blir det så där. Åh, oh, Gunnar, oh, ja. Aj. Jag vet inte varför försvaret tar i vägen riktigt i den här matchen. Ja, men så kan det gå.
bra Mertens. Det är där vi gillar att se, hörni. Vi reducerar där. Och ja, den här matchen ska vi bara vända, tycker jag. Kom igen, bra boll mot Leo Messi där. Riktigt fin boll, hörni. Vi stannar upp lite, vi lurar honom lite där. Kolla, Messi här nu på spelhumör idag faktiskt, har jag märkt. Därför gör han så där. Han går tillbaks lite här och passar in första stolpen då. Ah, synd. Bra, vi lurar upp honom lite där. Och så jobbar vi in anfallet här istället. Jaha. Kul pass. Nu får... Nej, snälla. Ja, oh, vad tråkigt det är. Det är kontringar, det är kontringar, det är kontringar. Jag försöker spela jätteoffensivt, jag försöker spela rolig fotboll och jag vet inte. Jag segar backar, det är då han kommer igenom sina kontringar. Det är riktigt tråkigt att se faktiskt, men... det är också ett spelsätt tyvärr. Det är bara anpassa mig, Gunnar, och försöker göra det bästa här nu. Sätta mina chanser. Bra, den där ska bara in. Jätteskönt att få ändå ett till 3-2 målet där precis innan halvtid. Och jag är lite irriterad över mina försvarare. Alltså de är sega faktiskt. Och samtidigt vill jag ändå kunna spela högt med backlinjen. Alltså jag vill ändå kunna ligga högt och liksom leda matchen sådär. Men ni ser ju att jag har ju faktiskt fler förväntade mål än honom. Han har ju bara 3 skott, jag har 4 ändå. Så att vi bara fortsätter så här, kämpa på, spela mitt spel helt enkelt. Och så kör vi mot en vändning, tycker jag. Kom igen. Kom igen då grabbar, nu kör vi där. Mertens på löpningen i djupet. Men vi driver bak här, passar in där. Snyggt, lirar bak igen lite. Så går vi, har en yta här ändå. Men ändå inte där på något sätt. Han kommer tillbaks. Vi vänder om där, fint lir. Det är så sjukt snyggt spel. Men det är bara sista avslutet, gubbar, som bara måste in där. Så kommer han på sina brända kontringar här. Ja, det är så jädra tragiskt faktiskt. Det är så jäkla tragiskt. Herregud. Kom igen nu då, vass. Du hinner i kapp här, du är vass. Nej, det är du fan inte. Du är jättedålig. Snyggt. Kom igen. Nu försöker vi ändå vända det här då. 5-3, en kvart kvar. Nu kör vi. Kom igen. Stenhårt nu. Extrem offensivt är det enda vi kan göra i det här läget. Bra pass, ja. Verkligen. Och där var ju matchen slut faktiskt, hörni. Vi förlorade med 5-3 och det var faktiskt en riktigt tråkig match. Visst, det blir många mål, men ja, jag känner att det var trist. Alltså, jag känner att jag spelade ett bra anfallsfotboll ändå, men sen så att det inte riktigt gick där att trycka in den och samt att han bara kontrade in den. Alltså, det är mitt fel också. Det är ett sätt att spela fotboll också, så här. Jag spelar väldigt offensivt, ni ser jag har mycket bollinnehav, jag passar runt, det är väldigt bra tycker jag, hittar lägen ändå, men att ja, han sätter mer mål än mig helt enkelt och ja, det är ju så man vinner fotbollsmatcher också, så att det är väldigt trist sätt att torska på faktiskt, måste jag ändå säga, och jag får ju 500 FIFA points då eftersom att vi vann åttondelsfinalen, men nej, trist som sagt, alltså med torsk där, jag känner mig rätt kass här nu faktiskt att vi torskade så tidigt, det är aldrig roligt faktiskt, men paxen ska inte heller vara alls roliga och det är ju det man får helt enkelt för att förlora i kvartsfinalen med 500 FIFA points också. Jag vet inte om det finns så mycket att spendera det på, så jag kanske nästan sparar det. Jag ska ta en liten tittare sen i butiken vad vi kan ha egentligen att erbjudas. Men paxen här då, en engelsk mittback, okej, vi får ändå Joe Gomez. Faktiskt ett bra kort alltså. Alltså vi kommer ju köra för Champions med först ägda spelare. Gomez kanske ändå kan gå in då i laget om vi får lite mer Premier League. Gomez är ett riktigt, riktigt OP-kort där. Så det ska vi faktiskt inte tacka nej till. Jag vet inte, vi skulle ju kunna öppna ett spelarpaket guld premium. Jag tycker inte det känns så lockande. Så jag tänker faktiskt att vi väntar med att öppna paxen här. Och jag skulle haft råd med ett 7,5k-pack också där. Men nej, det känns ju inte så nice. Så att jag tänker jag sparar dem. Jag kan göra så faktiskt också, att jag sparar dem. Och så kan vi öppna ännu fler packs då nästa episod. Och så får vi hoppas att det går bättre då. På ett sätt var det här rätt bra att jag torskar så tidigt faktiskt. För ja, det är rätt sent här nu på onsdag kvällen. Och jag måste ju ha tid att redigera den här videon. Sen ska jag gå upp och jobba 8:00 imorgon på morgonen. Så att ja, det, på så sätt var det faktiskt bra. Men det är alltid trist att torska. Det tror jag ni märker på mina reaktioner. Att jag gillar inte riktigt att förlora. Men hoppas ni har tyckt om videon här idag i alla fall. Och om ni har gjort det får ni gärna ta och lämna en like. Och sen får ni gärna ta och prenumerera också. Så hade jag blivit väldigt glad. Och sen ja, men får ni se mycket mer av mig om ni prenumererar. Om ni tycker om den här kanalen så får ni jättegärna ta och göra det. Och slå på notisklockan också så blir ni en av de första som kan se mina nya videos helt enkelt. Det är väl rätt läckert bara det. Bara en sån sak liksom. Och sen kommentera vad tycker ni jag ska göra i nästa FUT-draft. Jag läser alla kommentarer och kommer ta några av kommentarerna som har flest likes tills nästa gång helt enkelt. Så ni får ha det så jättebra så där vi ses i morgondagens videos.
Så kör då.